Later. Välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Superkul att just du tittar på den här videon. Och jag har redan småbörjat den lite grann. För att häromdagen så gjorde vi färdigt på fläder. Och jag kände bara så här, jag orkade verkligen inte filma den dagen. Så att jag bara slängde in en liten trudelutt, tänkte jag säga. En litet klipp här i början på videon. Där ni helt enkelt fick se när jag gjorde fläden, vilket ni redan har sett. Så att ja. Så att vi ska iväg, klockan är 16.00 på en fredag. Så att vi har hela helgen framför oss och allting. Men vi ska iväg och bara typ sätta oss på Väsnäs. Så här, sätta oss på bryggan, doppa fötterna. Jag har bytt om till bikini så att möjligheten att jag, eller så här, chansen att jag hoppar i och bada är ganska stor. Så att vi får se. Men det är i alla fall tanken att vi ska ta med oss lite dricka. Vi har precis käkat tacos. Som sagt, fredag. Vi har köpt en jäkla massa godis, så att vi har liksom choklad. Vi har bunkrat upp. Allting är färdigt inför kvällen. Så vi ska bara, ja, som sagt, åka iväg. Njuta lite av kvällen. Passa på nu när det är fint väder. Alltså jag har varit så varm idag, så det ska bli så skönt med ett dopp. Alltså jag hoppas verkligen att värmen håller i sig. Alltså det var verkligen, vi gick ut med Macy nyss och det var så alltså slående hetta när vi kom utanför dörren. Så jag bara, vi åker och bada. Vi åker och bada. Så att jag är inne nu och fixar lite, som sagt, lite fläder, alltså hur gott. Och sen har Macy med sig lite vatten här. Och sen så 2 stycken handdukar till oss. Jag tror jag tar med varsin extra festis, för förra gången vi var ute här om dagen och så här typ inte grillade utan bara kokade så här bullens korv och hade det supermysigt. Så då hade vi inte med oss tillräckligt med dricka. Så jag tänker att jag tar med 2 stycken festis också. Så nu drar vi mot stranden, Väsnäs är det vi ska till. Jag tror att jag har tagit med allting, jag hoppas det. Sen har vi även som sagt, filten ska vi ha med oss. Kanske den här, alltså jag vet inte om Macy ska få bada, hon blir så himla smutsig. Vi tar med den i alla fall. Lite sådär busiga. Vi har begett oss till Väsnäs. Där man inte får ha hund. Med hund. Alltså det är så varmt. Jag håller på att avlida. Jag tänkte att jag skulle sola lite först. Men alltså det blir nog ett bad snart och jag tänker att jag ska sno med mig Macy så att hon också får doppa sig. För att, tror ni hör det? Jag vet inte. Hon ligger och flåsar här i bakgrunden, jag tycker synd om henne, alltså det är så varmt ute idag. Så att Daniel är iväg och kissar som vanligt när vi ska någonstans. Och sen tänker jag att vi ska ta och gå ner och bada lite. Macy, nej, nej, Macy. Macy, vad gör du? Nej, nej. Gud vad skönt det var, hörni, med ett bad. Vi är hemma igen för att det började åska när vi var på stranden. Så att vi kände bara att nej. Och jag hade ju badat i, alltså det var massa alger och skit i vattnet. Alltså det var så äckligt. Så att jag hade ju badat där i, så jag ville gärna hem och hinna duscha och så vidare. Vilket jag nu har gjort som ni kanske ser. För att jag ska ta och fläta mitt hår lite grann. Alltså det blev inte så mycket mer filmande på stranden. För det kom en super lustig snubbe och satte sig typ nästan precis jämte, nämligen typ så här 3 meter ifrån oss, och då hade vi ändå gått iväg, alltså hur gulligt.
Ja, då hade vi i alla fall gått iväg en bit bort, för att man som sagt inte fick ha hund på den där stranden. Så vi satte oss en bra bit bort ifrån stranden, ja, så att vi bara helt enkelt kunde sola och hamna hos Maisie. Och så kommer det en superskum snubbe som börjar sätta på skithög musik när alla andra där ligger där på stranden och bara vill chilla typ. Och sen helt plötsligt, man vill ju inte kolla hur mycket som helst på någon annan när man ligger på stranden, speciellt inte om den verkar lite annorlunda. Så helt plötsligt så står han och tar upp en, alltså det här, min fläta går ju skitbra. Men helt plötsligt så tar han upp en typ så här stor spade, eller ja, jo, typ spade, och börjar gräva. Nej, det var supermysko i alla fall, så att jag bara kände att jag ville inte dra upp kameran och börja filma. Så nu har jag precis duschat, vi är precis hemkomna typ, eller så här 20 minuter sen. Daniel är inne i duschen nu. Jag ska försöka fixa till mitt hår så att jag slipper se ut som en pudel, vilket jag gör annars. Jag är superlockig i vanliga fall. Så att det är väl typ det som händer. Och klockan är nu 20:06. Så att vi ska väl ta och käka lite kvällsmat, kolla lite tv och snart ta fram godiset. Det gick på sång tillsammans. Det sjöng lite annat, men du käkar kött. Hur var det? Är det gott eller? Nej, det är bra. Det är lite... Vad gör du, Maisie? Vad gör du? Det är lite så här skräckblandad förtjusning. Det är lite mysigt och lite läskigt. Watch out! Yes! Jag får avskull. Det tror vi har för när. Ja. Vi får ha grann under oss. Nej! Fan, vad dåligt det går! Oh. Det går inte så bra för mig. Det var en kvar. Jag börjar bli sjukt trött. Klockan är bara 10 på kvällen. Det är väldigt sällan jag filmar så här sent. Men vi har typ spelat lite kort, vi spelar lite kubb. Och sen så har vi kollat på Naked Attraction. Alltså det programmet. Det är så sjukt kul. Och så extremt udda. Så att vi har kollat på 2 avsnitt av det. Och nu klockan 10. Daniel är ute med Maisie. Och jag funderar på ifall vi ska gå och lägga oss. För att jag är supertrött. Verkligen. Och imorgon så ska vi ut och plocka lite jordgubbar, vilket ska bli väldigt spännande, väldigt kul. Dock så hoppas jag på att vädret blir lite bättre, för att det har ös regnat hela kvällen. Det har åskat hela kvällen. Och ska åska typ hela natten också. Eller typ till 1-2 i alla fall. Så den är ju kul. Så det är tur att man sover med öronproppar, hörni. Så att man kanske får någon sömn i natt i alla fall. Det här har varit skönt. Bli lite utvilad inför imorgon. Så att jag tänker att jag säger godnatt för idag. Eller vad man ska säga. Så syns vi igen imorgon. God morgon, hörni. Börja dagen med att trampa snett. Alltså snälla. Idag är det inte alls lika fint väder som igår. Tyvärr. Så att det har regnat. Det har åskat. Som ni såg. Typ hela natten. Så att den extrema hettan som var igår har liksom lagt sig. Och det är typ nästan lite kallt ute. Så att jag funderar på, jag har liksom tagit ett par träningsshorts och en t-shirt. Och det känns lite kallt, så jag funderar på om jag ska ta och i alla fall byta till en långärmad. Innan vi ska dra iväg och plocka lite jordgubbar strax. Så jag är bara ute och går lite runda med Maisie. Ska se om hon vill bajsa, vilket hon inte ville göra i morse. Så att det ska vi se. Och sen är tanken att vi ska åka iväg och plocka våra jordgubbar. För att man vet aldrig med vädret, det är uppehåll för tillfället. Men som sagt, det har varit väldigt ostabilt de senaste timmarna, eller typ sen igår kväll. Så att risken är att det kommer mer regn, vi vet inte. Så att vi ska ta och passa på, åka iväg och köpa lite, nej, plocka lite jordgubbar och sådär nu medan det faktiskt är uppehåll. A few moments later. Jag drar mig till. Åh herregud vad det regnar. Alltså vi har ju typ tömt vårt förråd.
nästan, eller ja, tömt och tömt. Det här kanske inte riktigt kallas tömt, för att vi har ju lite kvar. Men tömt på typ saker, det är bara massa så här små prylar kvar. Så att jag är uppe och letar efter typ någon hink eller någonting som vi kan plocka våra jordgubbar i. Men jag vet inte riktigt, för att de här är inte jättefräscha, så att jag är inte jättesugen på att alltså, stå och hålla på och städa och fixa med dem. Så det är frågan. Och jag hade typ världens mental breakdown eller någonting där nere nyss. Jag stod och provade den ena klädesplaggen efter den andra och hela min garderob består liksom av svart, vitt och grått. Och jag kände för att ha någonting färglat på mig. Så att jag stod där, tog ut typ ett plagg efter det andra. Och sen när jag väl hade hittat en lite så här rosa-aktig hoodie, så kommer solen fram. Och då blev det så här, jag hatar att gå runt och svettas. Så det blir så här, jaha, ska jag byta tillbaka till min t-shirt nu? Så då gjorde jag det. Och så slår jag in min armbåge och så blev jag bara, det blev för mycket helt enkelt. Så att ja, men nu i alla fall är vi på banan igen. Vi ska bara ta och hitta någonting så vi kan, som sagt, plocka våra jordgubbar. Det får bli de här två. Varsin hink tänker jag som vi kan ta och plocka lite i. Jag sa ju, eller jag tror jag sa det, att jag ville att de skulle liksom plocka på bredden och inte på höjden för att de inte ska bli så himla soggiga. Men jag hade inget bättre. Inget bättre erbjuda helt enkelt. Så det får bli de här. Vi har så mycket jordgubbar nu. Det här kommer vara i en evighet, hörni. Så att ja, alltså köper man det här i affären, jag vet inte hur mycket det här går på, men ni får jättegärna kommentera nedan innan ni kollar vidare. Så ni pausar lite grann och kommentera nedan vad ni tror att det här gick på. Det hade varit kul att se. Jag chansade på, alltså det här är så långt ifrån, jag chansade i alla fall på att det här skulle gå på typ 350 spänn för att ha lite så här framförhållning. Daniel chansade på 220 eller något sånt här för mig. Och det gick på 133 kronor för typ 4 kilo, vilket är så jäkla billigt. Så att jag ångrar lite att vi inte köpte ännu mer. För man hade ju kunnat köpa och typ frysa in, ha till smoothie, ha till typ pajer. Nej, men alltså jordgubbar är ju så gott. Så jag tänker att jag ska ta och, innan de här blir alldeles för soggiga och äckliga, så ska jag ta och frysa in ett par. Och sen så ska vi självklart även käka lite jordgubbar ikväll. Och den här sortens jordgubbar är så sjukt goda. Och alltså, ser ni storleken på den här eller? Det är liksom, vi har inte hittat en stor, vi har inte hittat två stora. En normal stor jordgubb är väl typ den här eller någonting. Om man bara, ja. Så att, alltså herregud. Och de är så söta, de är så goda. Alltså bara den här. Behövs inget socker. Mm. Som ni kan stå på, så slipper jag sätta på marken så att vi får vår härliga vinkel underifrån i det, som vi alltid filmar i vanliga fall. Så att jag hoppas att ni hör även där ute. Vi tar lite av oss lite frukost och kika lite ut idag. Så vi har med oss lite allt möjligt, smått och gott. Vi har tagit med oss lite flädersaft, hur gott. Så den har vi. Och sen så gjorde jag lite smoothie på morgonen med banan och jordgubb, tror jag. Sån här färdig mix, också supersmidigt att bara kunna ta med sig. Så.
Och sen gjorde ju du igår på kvällen såna här amerikanska pannkakor. Ja, supergott. Så att det blev jättemånga, så att vi har över till idag, så vi tänkte att vi kan lika väl ta med dem som frukost. Hur lyxigt. Och sen för att göra det ännu godare så har jag bara liksom så här sliceat upp lite mango, skällt av lite vindruvor. Ja. Så gott. Gott. Det här var en riktigt bra idé, hörni. Det borde ni verkligen testa. Gå ut och ta med frukosten ut istället. Sätt dig i solen. Bara typ njuta av vädret. Det ska bli 23 grader idag. Eller det är typ 23 grader eller något, jag vet inte. Nej, men precis, 23 grader. Inte ett moln på hela himlen. Supergod frukost. Härligt. Här sitter vi och fikar och käkar frukost med liksom den här utsikten. Inte en människa så långt ögat kan nå. Typ inte ens ett djur så långt ögat kan nå, förutom Maisie. Vi sitter inne i en typ kohage, men den är jättestor. Så att kossorna är inte precis här. Vi har ju varit här tidigare i minst en vlogg och typ grillat och fikat och sådär. Supermysigt ställe. Så ser man bort till golfbanan där borta. Och så är det några... Alltså, där borta finns ett superfint hus där borta. Där hade ju varit lyxen att bo. Ha det här som utsikt liksom. Herregud. Vi vill bara jävlas. På riktigt, vi hittar på något annat typ. Nej, det här... Ja. Nej, det kommer börja regna när som nu. Jag känner det. Nej, men alltså det här är så skönt. Det här är så skönt. Vi sitter här och kollar på Jocke och Jonna på min mobil. Och Daniel är plötsligt bara... Vad fan är det här? Då är det en fågel som har bajsat på hans hand. Som har smetat ut med andra handen, för han bara... Jag vet inte, så att nu är han i bilen och letar efter båtservett. Så han kan ta och tvätta av sig. Alltså härligt. Alltså det är hur mysigt som helst här. Det har dock börjat komma in lite mer moln på himlen som ni kanske ser. Så att vi får se hur länge vi stannar. Vi har ändå varit här i typ en och en halv timme kanske eller något sånt. Käkat lite frukost, kollat lite YouTube. Gosat lite med Maisie och bara suttit typ och chillat. Det här är livet, hörni. Men jag tänker också lite så här att jag tror att den här videon har blivit ganska lång redan som den är. För att jag har filmat i 3 dagar nu, tror jag det. Om jag inte minns helt fel. Så jag tänker att jag ska lägga ihop allting till en och samma vlogg. Och sen tanken framöver tror jag blir att jag kommer lägga ut vloggar på söndagar. Alltså jag ändrar mig hela tiden, men jag tror i alla fall att jag kommer lägga ut vloggar på söndagar. Och sen att det kanske kommer någon extra video någon gång ibland i veckan. Men liksom att själva fokuset ligger på att jag ska få ut en vlogg, eller en video i alla fall, varje vecka. Så att jag tänker att vi ska ta och avsluta dagens video här. Glöm inte att gå in och prenumerera på kanalen, så att vi kommer upp till våra 1000 prenumeranter snart. Så får ni ha det så himla bra så länge, så ses vi snart igen i en ny video. Hejdå!